Hej! Om du har gjort ett inlägg eller en uppgift i en klass eller grupp och så vill du använda den i en annan klass eller grupp, då går du in i det rum på den klass där du vill att ditt inlägg ska hamna. I mitt fall så vill jag att det ska hamna i den här gruppen. Jag går på klassuppgifter. Jag väljer skapa och så väljer jag återanvänd inlägg. Och Här kommer alla de klasser och grupper upp som jag är behörig att vara i. Så här eh, väljer jag det rum där jag vet att inlägget finns. Hämtar upp det inlägg som jag vill kopiera. Se till att det är ibockat skapa nya kopior av alla bilagor och väljer återanvänd. Då kommer i det här fallet en ny uppgift att skapas upp. Eh, Titel finns ju har jag skrivit instruktioner, vilket jag i det här fallet inte har gjort, då kommer de att stå där. De bilagor som följde med, de finns fortfarande med. Jag har möjligheter att ändra om i och med att det här är en ny uppgift. Jag kan bifoga fler saker om jag vill det. Jag ser till att fylla i här de saker som behöver fyllas i här, men det här är ju helt nya bilager som jag då kan tilldela min grupp utan att för den skull behöva göra om hela inlägget.